Jag har suttit och huggit typ två trä med pickaxe. Vänta, vad sa du Alfred? När vi säger hejdå. Mm. Ja. Vi har inte sagt hejdå i... Alltså nu är det del tre här. Och det, ja. Vet, det typ tänker inte vi på, men... Ah. Nej, alltså... Hej igen. Vi har inte sagt hej till den här delen, men ja, vi säger det inte. Vad fasken? Fundersam. Okej, men då väljer jag Rubis, så kan han svara Sapphire. Kan du bara repetera lite snabbt hur det gick till, för jag typ sov då. Om jag hittar 12 stycken Rubis, och nej, om jag hittar 12 stycken Sapphire och du har Sapphire, då ska jag ge dig 6 stycken Sapphires. Men om jag hittar 60 Sapphires, då får vi behålla dem. Nej, då skulle du ge hälften till mig. Men om jag hittar 60... om du hittar en egen färg, då får du behålla allt. Det är ju jättedumt system. Då får ju, om tänker jag hitta typ bästa ädelstenen, typ hur mycket som helst då är jag ju överlägsen. Hampus, man kan inte göra ett skit med ädelstenen. Va? Man kan inte göra ett skit med dem. Ädelstenen är ungefär som metall, de används bara till verktyg. Varför har man sånt då? Ja. För att göra det lite roligare. Annars delar vi bara på allting. Men systemet blir mycket roligare om man kör så att det är en slime här. Ja, visst. Men det kan vi ta när jag väl börjar hitta lite metaller. Ja, men det kommer hitta. Det är ganska common att hitta sånt. Ja, det blir nog bra. Ett tips är att leta under marken. Yeah, you're in. Nö. Är du säker på det, Alfred? Jag känner att det var lite konstigt. Det är typ sådär låten, typ In Search of Diamonds, ni vet. Mm. Maybe I should look underground. I started digging a hole, digging through dirt and I fell through. Blood in some water. Watch out. Sara var inte död av hunger. Nej, alltså man får jävligt ingen... låg hälsa, men man dör inte. Jag är säker på det nu. För om jag dör, då är jag riktigt fucked. Helt hundra, men däremot kommer du dö om du får en enda liten fall damage och, eller om någon slår på dig eller någonting. Hampus, jag har 3 HP kvar och jag har ingen hunger alls. Du är en grotta. Så. Ja. I also live dangerous. Men ska vi dela på det vita nu eller ska vi hålla det? Ja, men om en har typ överlägset så mycket järn, då kan han väl dela med sig lite i alla fall. Okej. Nej. En viss del, inte allt, inte hälften. Men Alfred, liksom Alfred, du behöver inte lämna med dig, men alltså, när du väl står där utan någonting och vi har typ allting, då får du skylla dig själv. Hampus, om jag hittar väldigt, väldigt överdrivet mycket, då får du lite. Okay. Men lite mer än 2 stycken. Det var mitt hjärta, verkligen. Jag vet, tack så mycket. Det känns som att det här är broders kärlek, liksom. Fast det är inte bra, men nu är det lätt som det. Kul att ja. Jag vet om folk har fattat att vi är kusiner. Har de det? Jag är inte insatt. Jag tror, alltså, de flesta har nog inte sett första gången vi spelar med varandra, så nej. Vad fasken är vägen upp? Jag hittar inte vägen upp. Så nu kan vi bara säga det till honom lite fort. Ja, just, om ni inte riktigt förstår det så är vi kusiner då. inte han grisen då, men resten av oss. Nej, jag fick inte vara med. Han är som vi hittade på dårhuset bara. Ja. Bara dumt. Jag fick inte vara med. Bara dumt. Padum. Lumpa lumpa. Vill ni se min husgrund eller så får ni se hur stort mitt hus kommer vara. Helt coolt. Vet du vad? Nej! alltså seriöst, den är verkligen... Det ser ut som en... Tänk er Empire State Building. Och så har någon trampat... Jo, jag känner faktiskt att jag kommer, jag är snäll idag. Jag kommer. Vänta, jag hörde inte riktigt vad du sa där, men jag kommer. Jag kommer. Men jag inte är nästan dum. Filip, den låten är snuskig. Jag vet. Varför dig? Därför vill. Jaha. Då så. Vänta. Det duger som svaret. Nej, fan. Jag är på väg för att återta min makt över rikedomens kingdom. Eller att kolla på mitt hus. Ja, det är också. Men jag skulle uppskatta om ni rev era sängar. Aldrig i livet. Det var ingen mat, så nu lever jag riskfullt här. Kan inte bara alla sova nu när vi ändå är uppe, typ? Mm, jag kommer. Och när jag kommer i säng bara. Jag är bara 200 meter bort, men jag är på väg för att återta min revenge. Så här var en ko, jag tänker slöja den. 200 meter, du kan lita på mig. Du
kan lita på mig. Jag går åt rätt håll, du kan. Alltså, Alfred, det känns lite farligt att bo så här nära ett hål. Nej. Okej. Okay. Alltså, om jag går hål i sömnen, då vaknar jag. Alla gifta män bor ju nära hål, if you know what I mean. Jag sover nu om ni andra vill sova, kanske. Det där var lite opassande, sorry. Tror att du inte hörde Rampus, så hade du typ, men Filip då? Ja. Nu ska Alfred sova. Men vad är detta? Ska det här vara ett hus? Jag är en pockel. Jag är en pockel. Alltså. Ja. Jag nu kommer Alfred följa alla med. Ja, ni kan nog se mitt hus under på kartan. Ni kan komma och titta i alla fall. Mitt hus jag drack bara en flaska av Doom. Flaskan av Doom. Kolla här. Vad tycks? Mitt fram. Det är jätte... Fint ju. Jättefint, ja. Sen, men... Nej, men det blir nog bra, tror jag. Och sen om jag behöver mer plats, då bara bygga ut, liksom. Inte så. Fast du glömde ju det här med. Va? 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 Du behöver sånt här. Och såna här. Vad säger du? Såna. Kolla vad han gör. Såna. Gräs. Såna. Är det inte bättre om du bygger det här? Då har du mer plats för expanding. Vadå? Vad menar du? Jo, det var inget. Men vad menar Alfred? Jag fattar inte. Vi behöver de här. Behöver vi en lille pads? Men hallå? Så. Ja, jag skulle vilja bo på ett annat ställe. Jag fattar inte vad ni menar. Alls. Jag sa precis att jag ville bo på ett annat ställe bara. Så att, det... Men vad snackar ni? Lille pads? Jag fattar inte vad ni menar. Nu kommer jag att drunkna. Va? Jag hänger inte heller med här, vad hände? Men vad snackar du om Lillipäls för? Jag fattar inte. Nej, jag kastade svamp på dig. Vad hände? Är det något seriöst jag behöver? Eller för det lät så. Nej, det är det inte. Herregud, alltså, vad hände? Pojkar? Jag ska äta äpple. Ja. Pojkar? Ja. Jag sa att jag bor... 1000 meter hitåt! Nej, men jag bor typ 300. Inte för långt ifrån, va? Nej, men typ 300 meter bara. Ja. Åtminstone så gångavstånd. Ja, det går att gå på någon minut. Jag tycker ändå att man borde ändå kunna se huset. Ja, det gör du om du har på extrem. Men om man har på extrem, crusha min dator. Nej, men du, tar det lugnt. Vi kommer fixa teleporters och rails och sånt. Det kommer bra. Du, jag kommer vara det första jag kommer fixa rails så att vi kan stay in touch, liksom. Gör. Fast inte än, för jag måste ner och mina mer. Det är bra, jag kan bidra med mina fyra stycken iron bars. Gör det. Det är bra. Dina bars och dina katter. Borde fixa lite glas till mitt hus, faktiskt. Men vad är det här? Här ser det ut som ett mountain. Du kan lita på mig, du kan lita på mig. Nu var det copyright, Nej, ska jag. Tänk om du känner av det, alltså verkligen känner av det. Och så bara spärras din video. Man bara, vad kul. Det är nästan så jag vill bo ett jättehögt pinne. Jag tänkte säga på tornen, sen kom jag bara att jag hade bort ett torn. Det vill jag inte bo igen, för det var tråkigt att bo ett torn. Du menar ett sånt typ som jag gjorde på förut? Ja. Nej, men jag funderar på att bo i jäkla mycket skit jag har. På att bo i under vattengrej kanske, men jag räcker inte på under mitt hus som är coolt här, va? Kan du ha en hiss? Jag får inte plats där. Det är typ två block djupt. Det är bara gräva ju. Eller? Gräva. Jag kan bo i en vulkan. Ja. Är det bara jag som tycker det är lite fult? Är det bara jag som tycker det är fult att vulkangången, alltså lavagången där lavan går, är bara ett block? Det borde vara lite djupare, liksom. Det kunde Nej, alltså inte djupare, bredare. Alltså det är ett block brett, alltså. Ja, det också. Men att där borde liksom den är till bedrock. Så. Nej, det är inte. Jo, det är den. Nej. Jag har kollat. Den är inte det. Va? Jag kan bevisa det. Jag är precis på toppen av en vulkan. Kolla här. Är du? Ja, men kolla nu, titta där. Faret. Aj, jag brände mig. Var det? Jag fick inte hålla på bra för smartphone. För han ville hålla av en kar. Ja, men jag vet inte. Det här är min vulkan. Jag vill ta den. Filip, hade jag det eller hade du det? Vad fan? Precis. Men nej. Vem det har aldrig hade varit så förut. Ja, men nu kanske har patchats, vet du.
Har du fuskat? Hampus, har du gått lite i förväg? Hampus har fuskat. Hampus har fuskat. En fuskare. Det är vad Hampus är. Nu får du ha dumstrut på dig. Vad fan? Va? Vad säger du? Du, alltså, du sa det som att du har haft det förut, liksom. Nu får du ha det. Men, jag funderar på att spränga med nukes. Ja. Nej. Nej. Oh. Avsnitt 3 börjar med nukes. Nej. Oh, vägen mot nukes. Med om, alltså, jag, det här är alltid det jag tycker är jobbigt. Att hitta ett ställe att bo på. Hampus har varit med om det inte för mycket tidigare. Sist man lekte med nukes, då hände det lite tokiga grejer, kan man säga. Ja, din 100x100 TNT, det fanns inte vad vi gjorde. Nej, fast det var inte det. Men det, den kan jag också kolla på om du vill, när det, så får jag views när jag skämtar bara. Så, så då är man desperat om man vill visa den, liksom. Den... Det är sin att du spränger den aldrig ens, den liksom bara kraschar. Jag vet. Jag börjar spränga den. Jag tror, alltså, jag tror jag har i beskrivningen typ, jag spränger en TNT-kub eller någonting. Och sen bara, jag försöker spränga den. Ja, precis. Jag försöker. Alltså, vad fasken. Jag är typ 500 meter bort bara för jag inte... Oh, här känner jag mig hemma. Jag besökte closerna. Man har ju en hel vägg för bara furnaces, om man är smart. Du kommer aldrig behöva vanliga furnaces. Då gör vi inte det. Va? Jag ska ju smälta sand. Okej, men ett tips bara. När du smälter dina ore, så smält inte dina ore. Inte alla. Fast bara smälta först då, så man kan fixa. Ja. Här vill jag bo. Jag känner mig hemma här. Det här är beauty. Var är du? Det är 600 meter bort. Ja, det är ju. Nej, men här ska jag bo. Här ska jag bo. Här ska jag, här ska jag bo. Så att nu ska jag... Åh, sjunker. Ni får... Kan vi inte spela in i en timme och 20 minuter så att vi slipper pausa igen? Så det löser tre delar. Eller kan jag det förresten? Standard rail. Finns alla de här railsen i Minecraft? Alltså, riktiga Minecraft? Ja, nej. Nej, det gör de inte. Det är bara de, alltså, de som fanns i vanliga Minecraft finns ju här. Men sen finns det ju jättemånga andra. Ja. Men för liksom standard rail har jag aldrig varit med om. Och stone railbed. Vänta, nej. Om ni kollar, sök på track istället. Jo, jag vet, track. Ja, men det finns ingenting som heter standard. Gå in på track, på hur man craftar den bara. Ja, de är... Oj, shit, nu kan jag fuska till med det. Det jag slängde bort det. Ni på videon så att jag slängde bort det. Men de använder ju andra recept här för att det kan passa in i grejen. Fast ja. De gör samma saker. Så att... Så jobbigt att göra. Nej, det är inte alls jobbigt, det är ganska jobbigt. Men gå in liksom in depth på hur man gör typ till exempel träet emellan. Ja, det blir också mycket roligare, det blir mer liksom... Först måste man göra en olja som man gör utav kol för att göra själva pinnen. Sen måste man ta massa sådana pinnar för att göra själva bädden då. Sen tar man bädden plus de här Welcome to Techie. Det ska inte vara så lätt. Nej. Man ska få jobba. Jag vet inte om du märkte det, men Techit är ganska mycket crafting. Ja. Okej, men nu så... jag måste vilja mina. Men kan vi spela in i 3 avsnitt? Tror ni, eller funkar det fel? Nu fattar jag ingenting. För att göra en sån där pinne som är på sidan av railen. Ja, jag kan. Så det. Va? Jag skulle gärna en pinne vid sidan av railen. Tryck på railen bara. Ja, standard rail. Ja, du får trycka på pilen. Diamanter. Ja, vänta. Åh, nice. Diamanter. Jag har inte skott ner en gruva. Nej, jag typ... Halva avsnittet var jag letat efter mat, eller jag letat efter ett hus, eller jag varit ner och huggit kol. Nej, jag har haft noll mat, men jag har inte dött ett enda liv än. Nej. Jag tror inte mat är så nödvändigt egentligen. Jag är säker på att du inte har prisfull. Nej, jag är säker. Det finns ju mobs. Så det borde ju... Fans. Åh, fasken. Ja, fan! Jag ska bara... Nej. Filip, tänk på tittarna. Okej. Hej, tittare. Det är så jävla varmt här. Jag öppnar typ fönstret och 3 sekunder, sen så stänger det. Varför blir det så kallt?
skaffa en fläkt. Som inte låter i micken. Ja. Sabba. Ja. Nej, nej, inte så. Jag vet inte om ni hörde, men den bilen låter precis förbi. Ja, det man hör det faktiskt. Vi är jättevärda. Och sen bor du typ 2 meter från en väg. Så. Nej, inte 2 meter, men typ 10 meter. Ja. Det är ju så när man bor mitt inne i stan. Ja. Precis. Oh, här är ett hål som innehöll ingenting. Jag hittade ett järn om vi ska använda det där systemet som ni sa på järn. Okej, okay. Det kommer behöva ganska mycket järn och så, men det ska nog gå när vi har ett porus. Jag börjat göra en grotta nu i alla fall, så... Ja, jag tänkte på en där hålet och bara hugger ut det som fanns i det. Vi borde göra lite grejer tillsammans sen också, för det känns lite tråkigt att bara göra det här så. Vi kan borde bygga något fett. Jo, men jag borde få följa med på era äventyr faktiskt. Ja, du menar så. Ja, mina äventyr just nu består att täppa in ett hål. Vill du hänga på? Ja, du kan ju. Du kan ju följa med och leta kastet sen. Ja, men det är låter kul. Om ni inte har förstått det så har Alfred en obsession med hundar. Hundar? Nej. Ja, jag hittar koppar. Katter. Ja, katter var det ju. Hörrni, jag hittar koppar. Kul. Vet ni hur värdefullt det är? Typ, jag tror det är 200... Nej, 100. Kolla, vänta. Det är 85. Ja, precis. Det är värdefullt. Nej, det är typ värd 85 sten. Jag förstår det simpla människor som ni inte förstår hur värdefullt koppar är, men... Det är kallar du Alfred simpel? Kallar du kattmannen? Den persade snubben som inte alls är persad? Ja, inte precis. För simpel. Varför jag klart det? Jag har faktiskt inte fes. Sitter jag här och ljuger igen? Förlåt, shit, pojkar. Shit, koppar jag hittat alltså. Och jag vet vad jag ska... Där ska jag ha mitt stalkertorn. Där jag sitter och kikar på alla mobs när de springer runt. Gör det. Nej, där. Nu ska jag ner och minerera igen. Memorera? Nej, mina. Minorera. Vi måste avsluta delen här. Ah, nej, men jag har ju frågat typ 8 gånger. Kan vi inte fortsätta så vi har del 3? För annars kan inte jag spela in den till. Det här är del 3. Del 4 menar jag. Ah, jag ville bara fortsätta med miningen. Okej, men i nästa del då så kommer vi vara fulltaliga igen. Och Ampus kommer vara fullpluggad. Han kommer ha fått all rätt på prov. Och vi kommer fortsätta. Det där var fel. Ja. Vi lever ett perfekt samhälle här. Nu ljuger det. Men vad fan? Fick man vara positiv så får man sån. Nej, hej då. Hej då. Hej då. Hej då.